Det här är ett meddelande till alla resenärer som ska återvandra till Afghanistan, Somalia, Irak, Rumänien, Syrien, Eritrea, Turkiet, Uzbekistan och Marokko. Era flyg är redo för avfärd. Gå till gate. Ombordstigningen börjar nu. Observera att flygplanen abonneras av Återvandringsverket för invandrare som på olika sätt har missbrukat vår gästfrihet. Säg hej då till Sverige. Det är dags att åka hem. Hallå, Örnsköldsvik! Välkomna till Alternativ för Sveriges torgmöte. Och så roligt att vara här i Ångermanland och se sympatisörer till Alternativ för Sverige komma hit och lyssna på vårt torgmöte. Och välkomna också alla ni som tittar live. Just nu tittar, ja, jag skulle tro att det är hundratals personer som tittar på våra livesändningar. På Facebook, YouTube, Twitter. Vi är det enda parti som livesänder alla våra torgmöten. Vi är ett autentiskt parti. Andra partier, de har sin politiska teater där allting är noga regisserat för hur man presenterar budskapet till väljarna. Partiledarna får ofta färdigskrivna manus av någon PR-konsult eller någon övervintrad
politisk sekreterare på riksdagskansliet. Och så vet de precis vad de får säga och inte säga för att det ska vara opportunt för stunden. Nästa dag skriver de ett nytt manus. Då får man absolut inte säga det som man skrev och sa det dagen innan. Det är absolut förbjudet. Så nästa dag är ett nytt manus. Det är som någon slags månadens erbjudande som finns i alla partier. Man kan inte lita på dem. Men med Alternativ för Sverige så kan ni lita på att det vi säger, det står vi fast vid. Det är bestående politik. Återvandring är en kärnfråga och vi kommer alltid att driva den fram till att vi har genomfört återvandringen. Vi kommer inte att svika våra principer. Och det andra ni kan lita på med Alternativ för Sverige, det är att det är ett parti som talar från hjärtat. Vi har inte färdigskrivna manus av PR-konsulter som säger precis vad vi får säga och inte säga. Utan det här är en folkrörelse som talar på det sätt som vanligt folk talar hemma vid köksborden. Man talar på helt andra sätt där hemma än vad politikerna gör i maktens salonger i det här landet. Men vi är folkets parti. Vi är partiet som vågar kalla en spade för en spade. Vi är parti som vågar säga att nog är nog. Nu är det dags att vi stoppar invandringen och inleder återvandringen av människor som har kommit hit med ett enda syfte, nämligen att missbruka vår gästfrihet. De har ingenting i Sverige att göra. De har ingenting i Örnsköldsvik att göra. De ska åka tillbaka till sina hemländer. Men invandringen och återvandringen, det är inte de enda frågorna som vi driver, utan vi har ett heltäckande politiskt program. Vi har en alldeles fantastisk skolpolitik, försvarspolitik, ekonomisk politik. Varje program som vi har formulerat har vi utgått från vad som tidigare fungerade mycket bra i Sverige. Vi var ett land som andra länder såg upp till. Vi behöver alltså inte gå särskilt långt för att hitta framgångsrika exempel på de här områdena, utan vi kan gräva där vi står. Vi har redan den kompetens som vi behöver i det här landet. Sverige är ett land med fantastiska tillgångar. Vi är ett driftigt folk, ett kunnigt folk. Vi är innovationsrika. Så att vi behöver alltså inte titta på länder långt bort i fjärran för att se hur man ska kunna bygga ett starkt land. För vi har redan gjort det där. Vi har byggt ett starkt land. Vi har byggt en stark välfärdsstat. Vi har byggt ett land med stark nationalkänsla. Vår historia sträcker sig 1000 år tillbaka. Andra länder har avundat Sverige. Och så kan det bli igen. Om vi bara får tillbaka det sunda förnuftet och kompetensen i politiken som har lyst med sin frånvaro i årtionden. Ni kommer idag få höra tal av mig. Jag heter Gustav Kasselstrand. Ni kommer få höra tal av Jeff Ahl, riksdagsledamot för Alternativ för Sverige, som lämnade Sverigedemokraterna i protest mot vanstyret och liberaliseringen av politiken. Ni kommer få höra tal av Marcus Jonsson. Så vi presenterar alltså flera olika företrädare som representerar Alternativ för Sverige, som presenterar vad de står för, vad de tycker, vilken politik som de vill gå till val på. Vi presenterar flera politiska program som ni alla kan läsa helt öppet med lösningar på Sveriges problem. Inte bara prat utan faktiskt lösningar. Realpolitik som fungerar. Jämför det med de andra partierna. Där lyser alltså lösningarna med sin frånvaro. Det är totalt intetsägande budskap när man tittar på de andra partierna. Läs deras program, läs deras valaffischer. Det är alltså budskap i stil med vi bygger ett starkare samhälle för alla med ökad trygghet. Bara floskler. Titta på Moderaterna, Socialdemokraterna, ja till och med Sverigedemokraterna. Det är floskler. Det är svammel. För de här partierna vågar inte presentera lösningar på Sveriges problem. Och anledningen till att lösningen heter återvandring, ja det är för att problemen stavas massinvandring. Så enkelt är det. Jag har inte skapat problemen i Sverige. Det är inte jag som har förvandlat Sverige från ett av världens mest framgångsrika länder till ett u-land. Inte jag eller Alternativ för Sverige som bär ansvaret för det här. Men man ser de problem som finns i Sverige idag, och de finns precis över hela Sverige, från söder till norr, från öster till väster. Det är inte bara så att det är storstäderna som lider av problematiken, utan de finns överallt. Ja, när man ser de problemen, och jag vet inte var jag ska börja, men vi kan bara nämna bilbränderna, kriminaliteten, bidragsberoendet, invandringen som kommer allt närmare in i våra städer, där man knappt känner igen sig när man går på gatan längre, i sin egen stad.
Det är som att man bor i ett helt annat land än det man har växt upp i. All den här problematiken, ja, det kräver naturligtvis rejäla lösningar som fungerar. Det räcker inte med lite mellanmjölkspolitik. Det räcker inte ens att minska invandringen till övriga Europas nivåer, till övriga Nordens nivåer. Det kommer inte lösa någonting. För politiken i Sverige har varit så vanstyrd. Det har varit så exempellös i förhållande till andra länder att vi måste titta på långtgående lösningar. Och då handlar det om en omfattande återvandringspolitik av människor som inte har här att göra. Med den här återvandringspolitiken så skulle majoriteten av all kriminalitet när det gäller våldsbrottslighet och sexualbrottslighet, majoriteten av all den kriminaliteten skulle försvinna från Sverige. Skulle upphöra att existera. Majoriteten av bidragsberoendet i det här landet skulle också upphöra att existera. Det finns så många problem som är kopplade till invandringen i det här landet. Men återigen, det är inte allt. Roten till problemen, det kommer från politikeradeln i det här landet. Som har suttit i sin egen isolerade verklighet i riksdagen. Fjärran från vanligt folk. Det enda de har gjort är att försöka tysta debatten. Försöka stämpla folk som någonting de inte är. Skrämma människor till tystnad. Det är det man varit upptagen med i flera årtionden faktiskt. Men nu börjar det luckras upp. Politikernas diktatur har börjat att ge vika. Den har börjat att eroderas till förmån för yttrandefrihet och demokrati som växer fram. Och det växer fram på helt nya sätt i det här landet. Sociala medier, alternativmedier. Som utmanar de etablerade lögnfabrikerna, Aftonbladet, Public Service, Expressen. Ni vet allt det där. Och det är det som gör att vi idag lever mitt inne i en demokratisk revolution i Sverige. Där Sverigedemokraterna har ökat till över 20%. Det har också varit väldigt bra, det har varit positivt. Det har varit ett uttryck, en signal för folks missnöje. Det är i grunden positivt att Sverigedemokraterna har växt. Men de kommer inte längre nu. Jag tror att Alternativ för Sverige kommer ta vid där Sverigedemokraterna inte orkar eller vill komma längre. Det behövs alltså ett nytt alternativ. Ett alternativ framförallt till de etablerade partierna i sjuklövern. Men det behövs också faktiskt ett alternativ till Sverigedemokraterna. Ett nytt alternativ som vågar kalla en spade för en spade. Som står fast vid sina principer. Och det alternativet, det ser ni här idag. Det heter Alternativ för Sverige. Med de orden lämnar jag över till vice partiledare William Hane. En varm applåd! Stort tack för det, Gustav. Och stort tack till alla er Örnsköldsviksbor som har kommit ut denna söndag förmiddag för att lyssna på Alternativ för Sveriges budskap. Vi genomför just nu en landsomfattande torgmötesturné där vi åker land och rike runt för att sprida sunt förnuft. För Alternativ för Sverige är nämligen det sunda förnuftets parti. Och det mest grundläggande för ett svenskt politiskt parti när det kommer till sunt förnuft, ja, det är att verka för svenska medborgares intressen. Och det är precis vad vi gör. I alla lägen, alltid, verkar vi för Sverige och svenskarnas intressen. Där viker vi inte en millimeter. Varenda fråga som vi driver, varenda ställningstagande vi gör, varenda beslut som vi fattar, gör vi med utgångspunkt i vad som är bäst för Sverige och svenska medborgare. Ingen annan. Dagens etablerade politiker, de har för länge sedan släppt det här förhållningssättet. De verkar idag bry sig mer om utländska medborgare som precis satt sin fot här än vad de gör om svenska folket som har bott här under tusentals år och byggt upp det fantastiska land som nu håller på att raseras. Svenska politiker idag, de fullkomligt vaskar svenska skattebetalares pengar. Lägger det på massinvandring, på integration, på bistånd, flum och trams och byråkrati. Men när det kommer till invandring och integration, då finns det ingen hejd på hur mycket pengar som kan spenderas ur statsbudgeten. Ingen kostnad är för hög för politikerna
när det kommer till invandring och så kallad integration. Då gör man allt i sin makt för att pumpa ut så mycket skattekronor som möjligt för att förvandla Sverige till ett mångkulturellt u-land. Men när det däremot kommer till svensk välfärd för svenska medborgare, ja då måste det minsann göras beskäringar och besparingar. Då räcker inte pengarna. Sjukvården, där räcker inte pengarna till. Så där får vårdpersonalen gå på knäna och cancersjuka dör i väntan på att få vård. I äldreomsorgen, där räcker pengarna inte heller till. Trots att 40 000 äldre lider av undernäring och långt många fler lever under ovärdiga levnadsförhållanden. När det kommer till polisen, ja då räcker heller inte pengarna till. Trots att vi har en skyhög kriminalitet och att polisen arbetar under oanständiga arbetsvillkor. Och många tjejer och kvinnor inte vågar gå ut ensamma om kvällarna. När det kommer till bostadsbyggande, ja då räcker pengarna inte heller till. Trots att vi har en akut bostadsbrist som gör att många unga inte kan flytta hemifrån. När det kommer till försvaret, då räcker pengarna inte till. Trots att vi har ett försvar som bara kan försvara landets gränser i en vecka. Men när det kommer till invandring och integration, ja då finns det obegränsade resurser. Då är ingen kostnad för hög, ingen prislapp är för stor. Tiotals och åter tiotals miljarder skattekronor pumpas ut varje år för att omvandla Sverige till ett mångkulturellt u-land. Politikerna vill att vi lydigt och snällt ska göra avkall på vår välfärd för att bekosta den här massinvandringen. Men då har jag ett budskap till landets politiker. Att vi svenskar, vi accepterar inte längre att bli behandlade som andra klassens medborgare i vårt eget land. Vi svenskar har fått nog. Vi har i Sverige idag bland världens högsta skattetryck. När det kommer till inkomstskatt, moms, bensinskatt och så vidare. Och trots att vi har bland världens högsta skattetryck så står inte den skatten i någon som helst rimlig proportion till den välfärd som vi får tillbaka. Varje förslösad skattekrona är en stöld från svenska folket. Och enligt den devisen så stjäl just nu politikerna som kleptomaner från folket. En överdimensionerad stat, den leder till ineffektivitet och förslösade skattekronor. Vi har över 200 myndigheter idag i Sverige och tusentals politiker och tjänstemän som knappt gör någon som helst nytta. Så för att effektivisera staten och se till så att varenda skattekrona används på rätt sätt, så vill Alternativ för Sverige dränera det politiska träsket, göra yrkespolitiker till fritidspolitiker, avskeda inkompetenta tjänstemän, lägga ner onödiga myndigheter, avskaffa landstingen och förstatliga skolan och sjukvården. Vi vill också avskaffa all integrationspolitik. För om det behövs så kallade integrationsåtgärder för att få en invandrare att anpassa sig till Sverige, ja då visar det att den invandraren inte hör hemma här. För det är inte svenska medborgares ansvar att invandrare som kommer till Sverige anpassar sig. Det är invandrarnas eget ansvar. Om inte de tar det ansvaret, om inte de vill anpassa sig, nej då har de ingenting här att göra. Då bara packa väskorna för dem och åka hem. Någonting mer grundläggande sunt förnuft som Alternativ för Sverige är det enda partiet som driver är att koppla alla välfärdsförmåner till det svenska medborgarskapet. Svensk välfärd är till för svenska medborgare. Svensk välfärd är inte till för vem som helst som råkar ta sig till Sverige. Utan svensk välfärd är till för svenska medborgare. De medborgare som har byggt upp det samhälle vi har och som bekostar den här välfärden. Något mer vill göra för att gynna alla hederligt arbetande svenskar, det är att sänka skatterna rejält. Det ska löna sig att arbeta. Hårt arbetande svenskar ska få mer pengar i plånboken.
Med vår politik så kommer alla hederligt arbetande svenskar att få en betydande del mer pengar i plånboken än man får idag. För idag läggs åtskilliga tiotals miljarder skattekronor på invandring, integration, bistånd, byråkrati, flum och trams. Och det vi vill göra i Alternativ för Sverige, det är att stärka välfärden för svenska medborgare och göra rejäla skattesänkningar för alla hederligt arbetande svenskar. Men jag tycker inte att ni ska rösta på oss för att vi är det parti som vill ge er mest pengar i plånboken. Ni ska rösta på oss för att vi är det parti som alltid och i alla lägen kommer att försvara era intressen. Vi kommer att kämpa för er. Vi prioriterar alltid Sverige och svenska medborgare högst. Och om ni röstar in Alternativ för Sverige i riksdagen, ja, då kommer det att gå undan. Då kommer det att bli åka av. Vi har så hög energi och så många drivna och kompetenta företrädare bland oss att vi kommer att vara ostoppbara. Ingenting kommer att kunna hejda vår framfart. Vi kommer att få som en ångvält som plöjer ner allt i sin väg. Vi kommer att ta det sömniga riksdagshuset med storm. Skaka om varenda PK-politiker där inne och skicka ut dem i valet 2022 när vi fyller på med mångdubbelt fler av våra företrädare. Så hoppa på AFS-tåget, bli medlemmar, bli aktivister och framförallt rösta på Alternativ för Sverige den 9 september. Tack så mycket för mig! Alternativ för Sverige har en fullspäckad riksdagslista av kompetenta företrädare. Och nummer 8 på den riksdagslistan, han heter Marcus Jonsson. Och han kommer tala till er nu. Välkommen Marcus. Tack för den introduktionen, William. Idag så tänkte jag ägna ett par minuter åt att tala om någonting som jag är säker på alla som står här och alla som tittar på den här sändningen har ett hum om vad det är. Något som man har på olika sätt drabbats av eller känner till. Och det jag talar om, det är den politiska korrektheten. Det är någonting som ligger som en våt filt över vårt land. Det är någonting som försurar och försvårar den politiska debatten. Det är någonting som förvillar och förvirrar, det är någonting som mörkar och döljer fakta i vår politiska debatt. Om man söker efter en definition på vad politisk korrekthet är för något, så får man en mängd olika förslag, en lång rad förslag. Men jag tycker att den bästa definitionen på vad som är politisk korrekthet, det är att det är ett förbud mot att notera saker. Politisk korrekthet förbjuder oss från att notera att massinvandringen är en katastrof. Politisk korrekthet förbjuder oss från att notera att mångkultur aldrig kan fungera. Det förbjuder oss från att notera att feminismen vare sig frigör män eller kvinnor, utan tvärtom gör män och kvinnor till varandras fiender. Och för att förstå den politiska korrekthetens ursprung i Sverige och i andra västländer, så måste man också förstå det dolda maktskifte som har skett i våra länder de senaste 50 åren. I år, 2018, så är det precis 50 år sedan den så kallade 68-vänstern dök upp på scenen i Sverige och i andra västländer. Och det här var en liten grupp vänsterextremister vars mål var att omstörta hela samhället. Man försökte faktiskt att göra revolution i Stockholm. Det är få som känner till det här för att det var så misslyckat det här försöket, men det gjorde man. Men vi ska komma ihåg att 1968 så var Sverige ett land där tryggheten var stark. Sammanhållningen i samhället var stark. Alla hade jobb. Det var en social sammanhållning i samhället som var på riktigt. Det fanns inga sociala konflikter. Det fanns starka familjer. Etniska och religiösa konflikter lyste med sin frånvaro.
Med andra ord, det här var ingen bra grogrund för en kommunistisk revolution. Så istället för att försöka genomföra en revolution, en politisk revolution som saknade folklig förankring, så bestämde man sig för att använda sig av en annan strategi. Man genomförde det som i efterhand har kallats vänsterns långa marsch genom institutionerna. Och vad jag menar med det är att de här människorna bestämde sig för att ta kontroll över institutioner i samhället, över sektorer i samhället, från var man kan påverka samhället, utöva makt över samhället. Och då pratar jag om samhällssektorer som underhållningsbranschen, jag pratar om skolväsendet, jag pratar om utbildningsväsendet och kanske främst av allt om svensk media. Det är från de här sektorerna som man kan vara med och forma vad nästa generation svenskar ska tycka och tänka. Det är här man kan skapa filmer och kultur som hjälper oss, eller skälper oss, i vår förmåga att konkretisera drömmar och förväntningar på samhället. Och det är här ifrån media som vi kan dölja fakta som är obekväma för makten i landet. Och spola fram 50 år av 68-vänsterns påverkansoperationer på Sverige. Ja, men då har vi ju Sverige 2018. Om du har undrat varför Sverige idag och hela västvärlden idag har så många tv-program som handlar om att unga vuxna ska bete sig degenererat, bete sig på ett sätt som skämmer ut dem och som skadar dem för resten av sina liv. Om ni undrar varför Sveriges television anställer nyhetsuppläsare och programledare som inte kan tala ren svenska. Om ni undrar varför Svenska kyrkan och Försvarsmakten går med i Pride-paraden, eller varför alla riksdagspartier, med undantag för SD, är för massinvandring och mångkultur. Eller varför svenska skolbarn får lära sig att det finns inga pojkar och flickor, det finns ingenting sånt. Det finns inga kön överhuvudtaget. Eller möjligtvis så finns det hur många kön som helst. Men de får inte lära sig läsa och skriva. Ja, där har du några exempel på 68-vänsterns påverkan på samhället. På de här dolda makthavarnas påverkan på samhället. Genom att utöva makt från samhällets kommandohöjder så har den här gruppen människor förmått att omstöpa hela vår uppfattning om vad som är rätt och fel. Och på så sätt utövar man ju verkligen makt. Och det är viktigt att komma ihåg att det här aldrig har skett med stöd av det svenska folket. Kommer ni ihåg den folkomröstning vi hade när vi sa ja, men nu ska vi ha massinvandring till Sverige, nu ska vi ha om Sverige till en mångkultur. Kommer ni ihåg den folkomröstningen? Nej, inte jag heller, för vi hade haft en sån folkomröstning. Vi har fått rösta på om vi ska ha höger- eller vänstertrafik, om vi ska, vilket pensionssystem vi ska ha, men vi har inte fått rösta hur vår demografiska framtid ska se ut. Det här har skett bakom ryggen på det svenska folket. Vi har fått nya makthavare utan att vi vetat om det. Människor som vi aldrig någonsin har röstat på. Som driver en politik som vi aldrig har röstat på. Och nu använder de sin makt för att genom politisk korrekthet tysta alla de som kritiserar deras vanstyre. Alla de som kritiserar problemen de har skapat för att höra att de är rasister, eller islamofober, eller Putin-vänner, eller någonting i den stilen. Vi lever idag i ett samhälle som inte styrs av folkvalda politiker, utan det styrs av godhetssignalerande kändisar, åsiktspatrullerande journalister och agendasättande byråkrater. Våra folkvalda, de är bara nickedockor åt de här dolda makthavarna. Och då ställer man sig förstås frågan, vad kan vi göra åt det här? Hur kan vi ta tillbaka makten till de människor vi faktiskt väljer att ska utöva makt? Och hur kan vi ta makten från de här dolda makthavarna? Jag tror att det viktigaste man kan göra är att beröva 68-vänstern sina maktkällor. Att söka alternativ till deras maktkällor. Och det sker i Sverige idag redan i stor skala.
framförallt på ett område, framförallt i en samhällssektor, och det är media. Sverige har idag en lång rad starka och professionella alternativa medier. Allt ifrån rena nyhetssajter till podcast, radioprogram, till projekt som sysslar med att skapa dokumentärer. Och i Sverige så är den alternativa medien unikt stark. Starkast i världen. Och det beror ju på att vår mainstream-media, vår vanliga media, har varit så förljugen och varit så villig att dölja verkligheten för det svenska folket. Om du vill veta vad som har hänt i Sverige idag, då kan du inte gå in på Aftonbladet eller Expressen. Där får du den senaste sexskandalen av någon B-kändis eller något sånt där. Det är det du får läsa där. Men om du vill veta vad som verkligen händer i Sverige, ja, då får du surfa in på Fria Tider, eller Nya Tider, eller Nya Dagbladet, eller något i den stilen. Alternativa medier är ett tecken på att saker och ting håller på att förändras i Sverige. Att de är så pass starka och kan påverka så pass mycket. Men vi behöver mer än alternativa medier. Vi behöver alternativ till politikerna i riksdagen. Vi behöver alternativ till de gamla partierna. Vi behöver ett nytt parti som tar sunt förnuft in i Sveriges riksdag. Ett nytt parti som inte är rädda för PK-media, inte är rädda att bli kallade rasister. Därför att vi vet att det är ett bluffbegrepp utan innebörd. Vi behöver ett politiskt parti, ett nytt alternativ som ser svenska folket som sina uppdragsgivare och inte den svenska journalistkåren. Mina damer och herrar, det alternativet är alternativ för Sverige. Den 9 september har ni ett val. Då kan ni välja att rösta på de gamla partierna som har skapat alla problemen i Sverige men som inte har några idéer om hur man ska lösa problemen. Eller så kan ni rösta på ett parti som kommer in i Sveriges riksdag med sunt förnuft och hög energi och ställer de här partierna till svars och för fram en lösningsinriktad politik. Och det är alternativ för Sverige. Vi kommer aldrig att svika det svenska folket. Vi kommer aldrig att anpassa oss efter etablissemanget. Vi kommer att ersätta etablissemanget. Tack ska ni ha! Alternativ för Sverige har redan idag flera riksdagsledamöter. En av de mest aktiva och mest stridbara, han heter Jeff Ahl och han kommer tala nu efter mig. Sverige åt svenskarna, svenskarna åt Sverige. De här orden yttrades av den tidigare socialdemokratiska statsministern Per Albin Hansson. Det är från en tid när vi hade politiska ledare som brydde sig om Sverige och det svenska folket och inte gick ärenden åt utländska intressen. Idag har vi en socialdemokrati som står och lovar att de ska lyfta fattigpensionärerna ur fattigdom. De lovar att satsa på landsbygden och inte höja bensin- och dieselskatten. De har lovat att landsbygden ska leva. Och vad har resultatet blivit efter 4 år med socialdemokratisk regering? Ännu fler fattigpensionärer som tvingas gå och leta tomburkar för att få sin ekonomi att gå ihop. Bensin och diesel kostar ännu mer än vad den kostade när de tog makten. Det här partiet, Socialdemokraterna, har lurat svenska folket nu i decennier. Och någon gång måste svenska väljare börja fundera på, är de här löftena på riktigt eller är de på låtsas? Och vid det här laget så borde de absolut flesta av svenskarna ha förstått att Socialdemokraterna är förvisso fortfarande det största svenska partiet, men det är också den största lögnfabriken vi har i hela Sverige. Magdalena Andersson,
lovade inför valet att bensinskatten inte skulle höjas. Vad gjorde man istället? Man genomförde de största höjningarna någonsin i svensk historia på just bensinskatten. Men hon menar att det är ingen fara. Det kan vi betala, det är det värt. Ja, det är lätt för Magdalena Andersson att säga, som har höjt sin lön i 4 år samtidigt som man gjort vanliga, hårt arbetande svenskar allt fattigare. Sverige betalar, eller svenskar betalar, allt mer och mer skatt men får allt mindre tillbaka. Pengarna går idag ner i EU-byråkraternas fickor. De går till att höja lönerna för de socialdemokratiska statsråden och de går till att höja lönerna för riksdagsledamöterna. Vi riksdagsledamöter borde ha fått sänkt lön. Ministrarna borde ha fått sänkt lön, för om det går dåligt för landet så ska man föregå med ledarskap och inte höja sina egna löner mer än för vanligt folk. Men det är precis vad man har gjort. Sverige har idag politiker, men vi har inga ledare. Det finns ingen svensk politiker idag som bryr sig mer om det svenska folket än den egna plånboken och den egna karriären. Politiker idag satsar mer på att ställa sig in hos olika lobbygrupper och multinationella intressen för att försäkra sig om att få en karriär även efter deras politiska karriär är över. Vi såg det är väldigt tydligt när Sverige köpte in det så kallade Patriot-systemet, ett luftvärnssystem från USA. Bakom det här inköpet låg starka lobbyorganisationer som har påverkat såväl ministrar som riksdagsledamöter i sjuklöverns partier. Vi har fått betala tiotals miljarder för det här luftvärnssystemet, eller kommer få betala tiotals miljarder för det här luftvärnssystemet som är gammalt och som inte har något utvecklingspotential. Bara för att lobbygrupper tillåts påverka de så kallade folkvalda politikerna. Pengar som borde gått till att stärka den svenska försvarsförmågan, lyfta upp svenska fattigpensionärer ur fattigdom, har alltså gått rakt ner i fickorna på olika multinationella storföretag och multinationella lobbyorganisationer. Det är dags för det svenska folket att inse att vi har blivit lurade. Att pengarna som ska gå till det svenska folket inte går till det svenska folket utan till andra. En stat ska tjäna sitt folk. Folket ska inte tjäna staten. En av alternativ för Sveriges profilfrågor är att vi vill införa så kallad differentierad drivmedelsskatt i Sverige. Det innebär att när vi sänker drivmedelsskatten så kommer den sänkas mer på landsbygden än vad den sänks till exempel i storstäderna. För i storstäderna kör man inte lika långt och man har tillgång till en förhållandevis fungerande kollektivtrafik. När jag ibland har debatterat mot framförallt miljöpartister har man ju fått höra att de här miljöpartisterna är helt övertygade om att även de på landsbygden vill åka kollektivtrafik. Ja, men då tycker jag att de här miljöpartisterna ska åka upp till Norrbotten där jag bor, bosätta sig ut i Harads och försöka ta sig med kollektivtrafik dit de vill. För därifrån går bussarna knappt en gång per dag. Det är lätt för ett miljöpartistiskt statsråd som tjänar över 1 miljon kronor per år, nästan 2 miljoner per år, att betala höjda drivmedelskostnader. Inga problem. Men för en polis som har en dålig lön och som måste ta sig flera mil till jobbet kanske varje dag, så gör det skillnad. För man ska kanske lämna barnen på dagis, man ska handla på ICA som inte alls ligger runt knuten eller ligger in till någon tunnelbanestation, för något sånt finns inte i Norrland. Då man är beroende av bilen. En undersköterska i äldrevården tjänar inte över 1 miljon kronor per år. De sliter hårt för en dålig lön och får ingenting tillbaka. Bara höjda skatter som inte går till äldrevården, som inte går till att höja deras löner, utan som går till att höja Stefan Löfvens lön. Vi har sett hur Socialdemokraterna med hjälp av det så kallade landsbygdspartiet, Centerpartiet, har släppt in 9000 fullvuxna afghanska män
som utger sig för att vara småbarn. Trots att varenda människa som har ögon att se med, och till och med en och annan blind, kan se och förstå att de här är inte barn, de är fullvuxna. De här har man lagt 3 miljarder kronor på. 3 miljarder kronor. Samtidigt som Socialdemokraterna la ner BB i Sollefteå, som bara kostar 15 miljoner kronor. För den här satsningen på de här asylfuskande afghanerna hade BB i Sollefteå kunnat öppnats upp 193 gånger om. Vilken härlig feministisk regering vi har, som struntar fullkomligt i svenska kvinnor, som tvingar svenska kvinnor att åka ända från Skellefteå ner till Örnsköldsvik för att föda barn. Och för att toppa det föraktet så ska de dessutom skinnas på pengar för att man hela tiden höjer skatten på bensin och diesel. Det är vidrigt att se det enorma folkföraktet det här partiet har, som påstår sig företräda de utsatta i samhället. Det är dags för vanliga människor att tänka till. Sluta att luras av de här falska politikerna. Alternativ för Sverige kommer göra allt i sin makt för att ställa de här politikerna till svars. Vi kommer jaga dem varenda dag i riksdagen när vi kommer in den 9 september. Och framförallt, Alternativ för Sverige ska en dag få makt och inflytande. Och vi ska se till att sänka bensinskatten. Vi ska öppna BB i Sollefteå igen. Vi ska se till att öka närvaron av sjukvården i landsbygden. Vi ska bygga ut infrastrukturen i landsbygden. Och vi ska se till att sänka lönerna för överbetalda politiker. Och vi ska sparka ut lobbygrupperna ur Sveriges riksdag. Jag blir ofta anklagad för att vara arg och ung. Jag vet inte hur ung jag är längre, jag är 31 nu, men jag känner mig ganska ung. Jag är väl ett mentalt tillstånd, hoppas jag. Men jag är arg. Och det försöker vänster få till någonting negativt. Men jag är arg därför att våra fattigpensionärer behandlas som skräp. Jag är arg för att unga svenska tjejer inte kan gå hem från krogen utan att riskera våldtas på grund av att man har importerat inkompatibla kulturer från tredje världen. Ska jag inte vara arg över det? Ska jag vara glad över det? Ska jag applådera det? Nej, det tänker jag inte göra. Jag tänker fortsätta vara arg, för det är det enda rätta. Om man är nöjd över att unga tjejer våldtas på grund av förd politik, då är det något allvarligt fel. Är man nöjd över att svenska fattigpensionärer tvingas panta för att få sin ekonomi att gå upp, då är det något allvarligt fel. Är man nöjd över att illegala invandrare som egentligen ska ha kastats ut i det här landet får tandvård för 50 kronor, medan våra fattigpensionärer tvingas avstå tandvård för att de ska betala tusentals kronor för samma tandvård. Om man är nöjd då, då är det något allvarligt fel. Hur kan man rösta på de här partierna som utsätter våra egna landsmän för det här? Jag är inte arg längre, jag är heligt vansinnig. För jag har också en mormor, jag har också en farmor, och de behandlas som skräp. Många av våra äldre jobbar redan när de var 14 och 15 år gamla. De har jobbat hela sitt liv. Och vad är tacken? En spottloska i ansiktet från etablissemanget. Alternativ för Sverige är en helt ny politisk kraft. Vi är inte höger, vi är inte vänster. Vi tror på folkgemenskap, vi tror på svenskar som håller ihop över klassgränserna, över åldersgränserna. Vi håller ihop över stad och land. Tillsammans ska vi bygga ett starkt och tryggt samhälle igen. Vi ska få tillbaka det gamla hedliga Sverige, där staten tar hand om sina invånare, där staten tjänar folket. Där folket ska kunna ställa sina folkvalda till svars. Och den 9 september så har ni inte bara möjligheten att rösta in Alternativ för Sverige. Alla ni svenska väljare har också möjligheten att sparka ut korrupta femtekolonnare till politiker som stjäl era pengar och stoppar ner i sina egna fickor. Ni har chansen nu att säga ifrån en gång för alla. Ta den chansen, visa de här överbetalda politikerna att det är folket som bestämmer och inte politikerna. Sverige ska lämna EU, vi ska kasta ut alla systembelastande invandrare som tar bidrag, som begår brott.
och vi ska använda de här pengarna till det svenska folkets väl. Sverige är svenskarnas land. Vi har ärvt det landet av våra förfäder. Det är bara svenskarna som har den naturliga och hävdvunna rätten till Sverige. Och det är det svenska folket som har rätt till sin egen välfärd och sin egen trygghet. Den 9 september kommer jag rösta på Alternativ Sverige till riksdagen. Och jag hoppas att var och en av er som är här idag gör detsamma. Tack för mig. Förlåt. Jag ska lämna över ordet till Gustav Kasselstrand också. Så oerhört uppeldad här som det är borta. Välkommen Gustav. Tack så mycket Jeff. Du är förlåten. Syndernas förlåtelse till Jeff Ahl. Ja, jag tänkte ta tillfället i akt och berätta lite om en insikt som slog mig. Det är att jag var här i Örnsköldsvik för 4 år sedan på torgmötesturnén som jag hade med dåvarande SDU. Då talade vi nere vid torget, här några 100 meter ner. Och någonting som slog mig idag när jag gick ner till torget, som inte fanns då, det är att det är ett stort mångkulturellt centrum i torget i Örnsköldsvik. Så att säga den viktigaste platsen i hela Örnsköldsvik. Den plats som man kanske vill lyfta fram mer än andra platser. Ja, där ser man till att det mångkulturella centret ska vara. Jag pratade med en Örnsköldsviksbo som sa att på det här mångkulturella centret så sitter invandrare och gör ingenting om dagarna. Och sen använder man det som en slags avskälpningsplats för tjänstemän som har varit lojala mot sossarna tillräckligt länge men som man inte vet vad man ska göra av. Det är själva idén med de här olika projekten, mångkulturellt centrum. Det är alltså en social åtgärd. Det är ofta personer som är totalt omöjliga att få ett arbete på arbetsmarknaden. De är inte anställningsbara. Då använder man alltså hela den här partiapparaturen i kommuner, i landsting, i stat för att avlöna sina egna. Det är en social åtgärd, socialpolitik, men det är dolt som någonting helt annat, nämligen en satsning för mångkultur. Och jag undrar, ja, det finns så många aspekter att angripa den här frågan på. Ja, dels har vi det här, ska vi ha ett mångkulturellt centrum i centrala Örnsköldsvik? Är det det som Örnsköldsvik ska bli känt för? Mångkulturen ska sätta Örnsköldsvik på kartan, eller? Jag kan säga att om det är mångkulturen som sätter Örnsköldsvik på kartan, ja, då är det knappast någon framgång för att andra ska åka hit. Jag blir väldigt ointresserad av att åka till torget i Örnsköldsvik om det är så att det är mångkultur som jag ska studera på det här torget. Jag åker väl hit för att jag vill uppleva Örnsköldsvik. Ångermanland, det lokala, det är väl det som är hela poängen med att man har ett torg i vackra Örnsköldsvik och lyfter fram det egna, hembygden, inte mångkulturen som kommer från tredje världen. Vad har den i Örnsköldsvik att göra? Men det andra det är just det här att man använder den här typen av kommunala projekt. Och jag vågar inte ens gissa på hur många miljoner det här har kostat för skattebetalarna. Det vet ni säkert bättre än jag. Men att man använder den här typen av kommunala projekt åt att avlöna sossepampar eller deras hantlangare. Det är alltså respektlöst mot skattebetalarna. De förtjänar att skattepengar går till välfärdens kärna. De förtjänar att skattepengar går till att upprätthålla tryggheten på gator och torg. Att upprätta det som är kommunens kärnverksamhet. Och i kommunens kärnverksamhet ingår inte mångkulturella, meningslösa projekt. Det är inte en kommuns kärnverksamhet. Och det är inte ens någonting som ska vara en perifer verksamhet i en kommun. Det ska inte vara någon verksamhet i en kommun som syftar till att lyfta fram mångkulturen och tona ner det inhemska, det lokala. Alternativ för Sverige är en garant för att det här vänds tillbaka så som det skulle vara. Man prioriterar det inhemska före det utländska. Man prioriterar det lokala framför det som kommer långt bort ifrån. Vi ser till, som ett konkret förslag, att återinföra tjänstemannaansvaret. Och det gäller alltså tjänstemän i kommuner, i landsting, på statlig nivå. Det tjänstemannaansvar som vi hade i Sverige fram till Olof Palmes härjningar när han ville möjliggöra den socialdemokratiska lekstugan över hela Sverige. I början av 70-talet såg han till att ta bort tjänstemannansvaret. Det var en lag som såg till
att om tjänstemän går utanför sina mandat, ja, då kan man hålla dem för ansvariga i domstol. Det här finns inte längre, annat än i extrema undantagsfall. Man tog bort tjänstemannansvaret. Och det är sånt man gör i bananrepubliker. Det är sånt man gör i korrupta blåbärsländer i Afrika. Ta bort tjänstemannansvar och all form av reglering för hur politiken ska kunna verkställas. Just för att man vill möjliggöra sin egen lekstuga. Fullt medvetet från Socialdemokraterna, kulturmarxisterna och vänstern att göra det här i början av 70-talet när de var som allra starkast. Och det är det som har lett till så mycket ont för Sverige idag. Ta bara en sån sak som att på Migrationsverket så satt en enskild tjänsteman och fattade beslutet att alla som kommer från Syrien till Sverige ska automatiskt få permanent uppehållstillstånd. Ingen individuell prövning. Det här beslutet, det kom inte från politikerna. Tror det eller ej. Det kom alltså från tjänstemännen. Och politikerna, de lydde naturligtvis. Det här beslutet, det var inte lagligt. Det här beslutet är kriminellt. Men vi har idag ingen möjlighet att ställa den personen inför rätta. För tjänstemannansvaret, ja, det är avskaffat. Hade vi haft tjänstemannansvar, då hade vi kunnat ställa den här personen inför rätta. Men framförallt, och det är ännu viktigare, så hade existensen av ett tjänstemannansvar lett till att den här personen hade inte tagit sig den här friheten att gå utanför sina mandat. Tjänstemannansvaret är alltså en signal till tjänstemän att ni ska verkställa det ni är satta att verkställa. Ni ska inte hålla på med någon egen politisk lekstuga och gå utanför de här ramarna. Utan ni är här för att utöva myndighetsutövning. Det är det som är själva syftet. Och då råder man bot på väldigt mycket av risken för korruption genom att ha den här lagstiftningen. Det var det som var poängen med det. Samma med riksrätt hade vi också tidigare i Sverige. Riksrätt som kanske inte alltid behövde användas. Det har använts någon gång. Men framförallt sänder en signal till politikerna att om ni begår kriminella handlingar, handlingar som ni inte har mandat att begå i tjänsten, ja, då kan ni faktiskt prövas i domstol. Det här har alla civiliserade länder kvar. Alla länder som inte vill bli bananrepubliker, ja, de har riksrätt. Just för att man ska kunna möjliggöra ansvarsutkrävning om någon går utanför de ramar som man har fått mandat för. Det är två viktiga åtgärder som måste förstås när man tittar på Socialdemokraternas frammarsch i Sverige. Avskaffandet av tjänstemannansvaret, avskaffandet av riksrätten. De här två sakerna, de är otroligt viktiga att återinföra. Och Alternativ för Sverige är det enda parti som har konkreta lösningar för att dränera det politiska träsket och vitalisera demokratin. Två av alla de lösningar som vi presenterar där, det är just att återinföra tjänstemannansvaret och återinföra riksrätt. Och jag hoppas innerligt att det här mångkulturellt centrum läggs ner. Det är totalt meningslöst och det finns tyvärr inte bara i Örnsköldsvik, det finns i stort sett i varenda kommun som vill visa hur goda de är. De ska godhet signalera och ja, nu är det inte längre skogsindustri och sådana tråkiga saker som gäller i Örnsköldsvik eller andra länder, utan det är mångkultur. Vi sänder ut värderingar. Ja, fast de enda som får jobb på det här, ja, det är just de här meningslösa sossepamparna. Är det det som ska bygga vår välfärdsstat? Att folk jobbar på en skattefinansierad meningslös centrum i Örnsköldsvik? Är det så vi ska bygga upp vår välfärdsstat? Nej, utan det är bara pengar som snurrar runt i hela sossesystemet. Återigen, det är så viktigt att betona behovet av att dränera det politiska träsket. Att utkräva ansvar från kommunala tjänstemän, från tjänstemän på landstingsnivå, på statlig nivå. Det här är alltså en huvudfråga för Alternativ för Sverige. Om man läser vårt program för att vitalisera demokratin, ja, då hittar ni det ena efter det andra förslaget. Konkreta förslag för hur man ska kunna komma till rätta med det här. Och det löper alltså som en röd tråd, tyvärr, i politiken, i tjänstemannutövningen, i media. Det finns så mycket som är så vanstyrt när man tittar på det offentliga Sverige. Det finns precis överallt. Och möjligheten, det som möjliggjorde det här, ja, det är just Socialdemokraternas dominans i det här landet. Som man inte haft
i våra nordiska grannländer. Och det är viktigt att förstå det här, för socialdemokraterna i Sverige har växt ihop med staten. Det har man inte gjort de andra länderna. Socialdemokraterna i våra nordiska grannländer, ja, de finns där också. Det gör de. Men det har inte varit samma parti som i Sverige. Utan de har behövt dela på makten, behövt turas om. De har ibland röstats bort. Det har funnits borgerliga regeringar. Ibland har man haft storkoalitioner. Så har det inte varit i Sverige. Utan sossarna betraktar staten som sin egen. Och när de förlorade valet 2006, ja, då fick Reinfeldt låna staten lite. Men med villkoret att han inte genomförde några som helst förändringar i just sosse-Sverige, så som vi känner det. Så att Reinfeldt och Moderaterna, de såg ju till istället till att bli sossarna istället för att reformera systemet. Klarade inte av att reformera staten, de var alldeles för svaga, alldeles för naiva inför vad det innebär att genomföra ett regeringsskifte. Så att det blev istället en ny strategi för att hantera de här socialdemokraterna som Moderaterna officiellt var emot när man vann valet 2006. Ni kommer aldrig ihåg valrörelsen 2006. Men vad gjorde man istället? Jo, man skulle bli de nya socialdemokraterna. Och ingenting hände i avseendet dränerade det politiska träsket. Ingenting hände. Och det är så viktigt att förstå att Sverige är alltså extremt i det här avseendet. Vi är ett mycket radikalt socialdemokratiskt land. Socialdemokraterna i Sverige är mycket mer radikala än i våra nordiska grannländer. De har blivit mycket mer stöddiga, mycket mer uppblåsta, dumdryga än i andra länder. Just för att de aldrig någonsin har behövt ifrågasättas eller behövt dela med sig av makten. Och ansvaret här, det ligger inte primärt på socialdemokraterna. För de har bara verkställt sin agenda. De som bär det största ansvaret för att socialdemokraterna kunde härja fritt i det här landet, det är faktiskt borgerligheten. Det är vår sanslöst svaga borgerlighet i det här landet. Och jag är inte borgare. Jag är inte socialdemokrat. Jag föraktar faktiskt både Moderaterna och Socialdemokraterna. Men om vi hade haft traditionellt sett en konservativ rörelse i det här landet, borgerliga partier som vågade ta striden mot Socialdemokraterna, då hade vi inte haft samma socialdemokratiska korruption som finns i Sverige idag. Men vi har alltså haft en så mesig borgerlighet i det här landet, aldrig har vågat ta strid i en enda fråga. De har lagt sig platt i desperat hopp om att bli accepterade av Socialdemokraterna. Det har varit förlorare. Hela borgerligheten har varit ett enda gäng förlorare i Sverige i 50 års tid. Vi behöver inte fler socialdemokrater. Vi behöver inte fler mesmoderater. Och vi behöver faktiskt inte sverigedemokrater heller. Utan vi behöver någonting helt nytt. Något nytt som vågar konfrontera sossar och moderater. Konfronteras den som konfronteras bör. Det är vad Alternativ för Sverige står för. Vi vill dränera det politiska träsket. Vi vill hålla politikerna för ansvariga. Vi tänker inte kapitulera för den politiska korrektheten, för den djupa sossestaten i Sverige. Vi kommer dränera den och vi kommer att göra Sverige till ett framgångsrikt land igen. Och då krävs just den här förståelsen för den socialdemokratiska maktapparaten i Sverige. Jag upplever inte att Sverigedemokraterna har den. Jag upplever att de är lika naiva som Moderaterna var 2006. Det krävs några som på allvar förstår den här problematiken. Om man inte förstår den här problematiken, då finns det tyvärr inte en susning att man kan lösa problemen. Och med tanke på att vi ser den här problematiken, vi vet precis hur myndigheterna är vanstyrda i det här landet, används som socialdemokraternas lekstuga, så vet vi att man kan inte reformera olika myndigheter. En del myndigheter är förlorade. Public service till exempel. De har redan idag en skrivelse som säger naturligtvis att de är oberoende, att de är neutrala. Men man efterlever inte det här i praktiken. Man struntar i det fullständigt. Därför finns det alltså ingen möjlighet att reformera public service och säga den här gången måste ni vara neutrala. På riktigt. Ja, det skiter väl de i. Man måste alltså lägga ner public service. Lägg ner SVT, Sveriges Radio och bygga upp någonting nytt från grunden. That's when you do when you mess up a cake. Start all over again, som man säger i USA. Samma gäller alltså Migrationsverket. En enda katastrofmyndighet full av vänsteraktivister och asylaktivister. Och dessutom många invandrare som jobbar där för att kunna gynna sitt eget folk när de kommer hit och söker asyl. Det finns flera rapporter på att det är total korruption som råder inom Migrationsverket. Man har sålt olika uppehållstillstånd. Man kan inte reformera Migrationsverket. Det är totalt omöjligt. Det är lika omöjligt som att reformera Europeiska unionen. Tror man det så är man naiv. Därför drar vi slutsatsen att
Europeiska unionen, ja, det ska läggas ner. Åtminstone ska vi träda ut i den, så får de göra vad de vill med den unionen. Men vi ska inte gå dit naivt och tro att vi ska reformera Europeiska unionen. Stora, starka Sverige. Världens stormakt. Världens moraliska stormakt ska påverka Europeiska unionen. Med 2% av rösterna i Europaparlamentet så ska vi påverka hela Europeiska unionen. Det fungerar inte. Man är naiv, det går inte att reformera. Lämna den Europeiska unionen, lägg ner Migrationsverket och inrätta Återvandringsverket. Alternativ för Sverige är här för att lyssna på er. Vi är här för att lyssna på den verklighet som ni lever i. Vi är här för att lyssna på Örviksborna och höra hur ni upplever er stad, vad politikerna har gjort här kommunalt och även på riksnivå. Det här är alltså en återvandringsturné där vi är här, inte bara för att prata utan för att lyssna på det svenska folket. Och någon som sa, jag tror Bert Karlsson, att politiker är som krokodiler. Stor käft men har inga öron. Så vill vi inte bli. Ja, vi pratar, men vi har också öron. Så kom fram till oss här efteråt och hämta valmaterial, valfoldrar, valsedlar. Och så vill vi lyssna på er. Och så har vi profilprodukter. Stort tack Örnsköldsvik för det här varma mottagandet. Jätteroligt att vara här. Och så åker vi vidare till Umeå. Tack så jättemycket. Vi är Sveriges framtid!